hekken. Här ska man väcka av larm och leva. Lyden av en FYR I HEKKEN. FYR I HEKKEN. Oh yeah. Hey, hey, hey. Jag tycker grann att vita burma är när man icke har pein på. Hvor man har vært Har man stablet seg opp med besvar Han myser og svajer og det svinger sterkt Hvert han hører av